duga bänken här då. Vi sitter nu sitter vi fifflar redo och pratar om motorcyklar. Och... Ja, men vi blir omkörda här, ser jag. Gud, herregud, nu får du lugna dig. Ja. Hej, hej. God dag, god dag. Ja, visst är det. Du är också ute och åker, ser jag. Ja, planen då, att åka tätt in på varandra och kampa. Men vi har hojarna fullastade. BMW, Honda, Suzuki. Då så. Då hakar vi på tätten precis här. De är med i bak, ser ut så. Nu får hojarna bekänna färg här, måste jag säga. Det är rätt! Är ni redo? Ja, vi kör! För vi ska igenom det här. Då kör vi! Den är tung nu, hojen med. Så, här blir det bättre. Men med all packning så känns det att det är skillnad. Lite. Jävlar. Och hopp. Och. Vi ska dit. Nu ska vi se om vi får upp det här åbäcket. Oj, oj, oj. Jag har med mig en flaska ren ammoniak ifall jag inte skulle orka få upp den. Kan man sniffa. Så. Jag tänkte göra varmt vatten. Jaha, ja men... Så, då har vi kommit vidare igen på tätten. Det absolut roligaste skrattet som vi hade alldeles nyss, det är att vi har ju hittat väldigt bra fram på tättkartan faktiskt och hittat alla små stigar och vägar som den här. Men vi har gjort ett stort misstag som inte är något misstag egentligen, men vi har åkt söderut.
och inte norrut. Jag har zoomat in den här kartan så himla mycket och bara följt strecket utan att tänka på att vi åker ju faktiskt tätten åt fel håll mot vad vi hade tänkt. Så det var en liten surprise. Så nu kör vi på det. Skitsamma vart vi kommer fram. Vi ska hitta något ställe, kampa, sen när vi vaknar så får vi väl åka norrut igen. Här ska vi nå igenom. Ja, men vi puttrar igenom då. Ja, jag öppnar här. Sen går jag tillbaka. Hagen är ju tom så det är ingen fara om vi har lite öppet. Tack Trans Euro Trail och The Linesman. Det här hade jag inte gjort själv. Det här blir spännande. Mycket spännande. Vilken fin stig. Väldigt. Nu snackar vi tätt. Efter ett tag, efter ett par veckor på bara i allt ravioli så kommer det ut ravioli. Oprocessat i stort. Det var en trevlig överraskning. Riktigt fina vägar. Nu har vi hittat en fiskesjö fullt med fiskare. Här har vi slått läger. Här har vi skogsmulle. Det ser riktigt rustik ut där. Alltså. Det är bra för ditt mulle-CV det här. Om jag ansöker till Mulle så kan jag skicka in den här filmen. Ja. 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 Du vet, förr i tiden då har folk någon så jävligt dum i huvudet. Skål på det.
för min del. Ja. Nej. Det är ingenting som... Ser du hur det är aska här i? Alltså. Ja, det är ju... Det är ja, ingen klumman. Då är vi packade. Kolla vad fint det blev glansigt här av att det har legat på kompassen. Yeah. Oj, det är choklad. Ja. Fan vad nice. Tempererad kan man säga. Så, då ska vi bege oss. Då är vi på väg igen. Lämna den här härliga platsen. Jag har för mig igår att jag körde här. Oj, oj, oj. Asking nothing in return. She's waiting for the hummingbirds to fly by. With a most beautiful smile. With a most beautiful smile. Vi har hamnat på Taberg. Taberg. Oj, oj, oj. Brödra folkens väl. Mackor, säger du, är känt här. Ja. Jag bara hoppas att de inte är slut. Ja, då var vi på tätt igen. Den här gången norrut. Här ska vi ner. Ut på hygget. Vi en paus och smälter intrycken. Riktigt rolig körning här uppe. Och vädret är gudomligt. Man blir lätt varm. Och utslagna. Vi tar vallen för att fota det. Ah, jag missade det på film. Men vi har haft en Honda liggandes. Nu är det jämnt. Då så var det slut på denna härliga helgen. Nya bekantskaper, nya vägar. Misstag som blir succé. Alla har vält en gång. Och så en perfekt campingplats att vara på. Kan inte be om mer.